Då ska vi göra en beräkning av en ekonomisk isolering. Vi går till fliken för ekonomi. Går sedan till redigera indata. Här har vi olika typer man kan välja på. Vi har då en rörledning, cirkulär kanal, rektangulär kanal, invändig isolerad kanal, plan yta och en invändig isolerad yta. Vi kommer välja en typ som är rörledning. Vi tar en orientering som är horisontal. Dimensionen går vi ner och sätter 273 mm. Vi går ner och sätter medietemperatur på 350 grader. Vi går över till omgivning och sätter en omgivningstemperatur på 20 grader. Som är då för inomhusklimat. Då ska vi gå ner och fylla i de ekonomiska datavärdena. Energipriset där låter vi vara default som ligger på 60 öre kilowatt. Driftstiden låter vi också vara kvar. Även CO2-utsläppen och även avskrivningstiden låter vi vara kvar som ligger i default. Energiprisökningen sätter vi 3% och går även på ner på realkalkylräntan sätter vi 2%. Ska vi gå och välja isolering och vi går bort då till ny isolering. Väljer en isovärprodukt. Där tar vi en Klimpipe Section ALU2. Tar en tjocklek på 100 mm. Går ner och väljer ytbeklädnad. Och där tar vi aluminiumfolie. Sedan ska vi gå bort och ta den totalkostnaden. Och relevant kostnad för detta exempel sätter vi 1500 kronor. Brukar vara 100 kronor i default i ISODIM, men vi ändrar det till 1500. Och trycker på OK. Då är all indatavärde klar för den här beräkningen. Önskar man lägga till fler isolerprodukter, då gör man givetvis det och gör om hela processen igen. Vi väljer att bara ha den här. Trycker på OK. Och då har vi den totalkostnaden för den här beräkningen blir 91,74 kronor metern och på den årliga investeringskostnaden. Och då all indatavärde som ligger då till grund för resultatet.